Travs sommarspecial som presenteras i samarbete med First Vet, Svensk Travskola, K9 och Högs. Och du glömmer väl inte att tänka på säkerhet. Välkomna till sommarspecialen här på Hästnets kanal. Och vad händer idag? Min sista övning. Ska ge lite tips och tricks på hur jag lär mina, eller våra, hästarna som jag rider hoppa vattenhinder för att undvika. Mm. Och just som är fälttävlan så vattenhinder kan vara ganska olika. För ja. Vi hoppar ju ner i våra stora vattenhinder, men ni hoppar ju över dem. Helst. Helst, ja. Helst. Såklart. Ja, men idag så ska vi prata lite om kondition och även prova på lite övningar som jag har. Jag tycker ju det här med kondition är väldigt viktigt och att det är väldigt viktigt också att man tar in olika underlag, att man är ute och rider på kanske på, ja, man kan ju till och med trava på lite på asfaltsväg i värsta fall och sen så grida på grusvägar och sånt. Om man har den möjligheten så är den väldigt, väldigt bra. Och sen ska vi även titta då som sagt lite på några övningar man kan göra extra flås. Känns som det kan gå åt lite flås. Det kan flåsas lite. Hjälmen på, västen på, hej och hå, nu kör vi. Ja, då är det alltså dags för träning. Och kondition, det får man ju mycket genom att bara liksom rida sin häst. Och även dressyr, hoppning, självklart. Men det är även viktigt att även göra annat, alltså varierat arbete. Rida ut till exempel, en så viktig grej för hästarna för att få den här hållbarheten och så. Och det behöver inte vara full galopp ut i skogen utan bara kunna skritta ut, trava lite på grusvägar, på skritta asfalt, olika underlag. Det är en väldigt nyckel för att liksom få ett hållbart sätt på hästen. Och detta är någonting som vi tyvärr gör mindre och mindre av, som är väldigt, väldigt synd, för det är så viktigt just för hästarnas natur att få den här typen av träning. Framförallt när vi nu mer och mer börjar rida på såna här fina underlag och så, som är jättelyxigt och också jättebra, men som tyvärr kan bli lite för mycket av det goda. Men i alla fall, när man väl kanske kommer ut på det, man kan upptäcka att man kanske inte har tillräckligt mycket flås på sin häst, eller vad nu är en anledning att man kanske behöver höja konditionen lite. Då kan man även göra det, nu har vi en väldigt stor ridbana här idag, men en 20x60 funkar också bra att träna sin kondition på. Man kanske inte kommer få ut lika mycket som kanske om man är ute på en, så att säga, en galoppbana eller en stig och ut och galoppera så. Men man kan ändå göra ganska mycket. Och det vi kommer att träna nu, det är framförallt den anaeroba träningen, alltså att den lite mer snabba konditionsträningen. Den ska vi fokusera på nu. Så därför kommer jag vilja visa här två stycken övningar som jag tycker är bra. Så kan ni komma här tjej, så ska jag visa er första övningen. Bra. Ni har väl idrott i skolan, va? Ja. Ja, säger vi här. Jag vet inte om den finns kvar längre, men vi hade en övning när jag gick i skolan som vi kallade för idioten. Och jag vet inte om det är ett bra namn för det, du får blippa det annars. Men det har jag också döpt den här övningen till. Den är väldigt, väldigt simpel. Och den går egentligen att göra, nu har jag använt våra koner här så att säga. Men det är ju de här växterna då. Det står en där och så samma sak där nere. En där och en där. Så en fyrkant, så man kan säga att det är en långsida och kortsida. Två stycken av varje. Och det vi kommer göra är att vi kommer rida på kortsidan. Så kommer vi att rida framåt. Och då gör ni inte det, alltså då gör ni lite som en halv 20 meters volt. Som ni rider lite framåt i. Och sen så ska ni korta ihop hästarna så mycket ni bara klarar av här på långsidan. Och när ni har fått ihop dem ordentligt, då kan ni gå över lite vanligt. Och sen så när ni passerar nästa igen, då rider ni lite fram. Och så. Så ni förstår, det är ganska simpelt. Länga på kortsidorna, korta på långsidorna. Eller så har jag rätt där. Länga på kortsidorna och korta på långsidorna. Förstår ni? Då gör vi så, du tar vänster varv
och prova detta. Och sen du Selma, du tar höger varv. Så hjälper jag er. Du kommer, ja precis, du ska bara runda dem. Det behöver inte vara liksom precis att du rundar dem, utan ta ut svängarna lite. Men du kan börja där på första och bara öka lite där. Precis. Ja, lite fram. Bra. Och så nu kommer runt den, så minska. Minska. Bra. Mjukt. Bra. Och så lite fram igen. Bra, ja. Kan ta ut svängen lite till och med där. Och så minskar vi. Bra. Så nästa gång du tar ut svängen lite till. Och så fram. Bra. Så våga öka lite till på nästa. Jättebra där. Så kan du komma in här till mitten. Blir en lite pigg här. Tyckte den var roligt. Och vi ser här direkt va. Nu var det inte många varv, det märkte du va. Men redan vi får ganska stora nässpårar här och lite flås. Så det ger väldigt, väldigt mycket mer. Liksom, det kräver ganska mycket av hästarna. Även om det är en så liksom, enkel, lätt övning så tar den så pass mycket. Så det var jättebra. Du skulle bara få prova här. Och det är som sagt, nu är inte hästarna vana vid detta. Och det är alltid jätteviktigt när det kommer till konditionsträning. För att det är så att det sliter på hästarna. Men det bygger också upp. Så om man bara ser till så att inte slitaget blir för mycket vid ett enskilt tillfälle, så bygger man istället upp hästen, annars sliter man ut. Det är det som är skillnaden. Så Selma, är du redo för att testa detta? Jajamän, hon är redan igång. Precis, ja, yeah. Ökar vi på lite. Det är bra. Och så börjar vi korta där, precis. Precis, bra där, bra där. Och där släpper du på det igen. Ja, yeah. Woohoo! Härligt att se. Och så börjar vi prova. Ja, precis. Korta lite. Bra, bra. Jättebra, jättebra. Och så släpper vi på det lite. Woohoo! Härligt att se. Och så kortar vi lite. Jättebra. Jättebra. En gång till då. Ja. Yeah. Bra där. Och så kortar vi ner. Så ja. Fint där. Bra, det räcker så. Kan du också komma in här i mitten. Som ni ser, vi gör det inte mycket, utan det är mest bara att hästarna får och ryttarna får prova på en första gång så här. Och vi ser också här va, redan liksom lite andning, och vi var inte många varv, eller hur? Men det är det som är, de får verkligen jobba här va, så det är en väldigt effektiv övning, men som man får respekt för. Jättebra hörni, då kan ni skritta lite, så ska vi snart här gå på nästa konditionsövning som jag har för er. Bra. Så då körde du vänster varv förra gången, Vilja. Då får du ta höger nu. Då vill jag att du... Det är lite samma tänk här va? Att det blir lite ökning. Och sen så... och sen komma tillbaka lite och korta. Så det vi kommer börja med är att du kommer först bara helt normalt barnlappningsgalopp på studsen. Sen går du runt studsarna ett varv. Och sen kommer du på den studsen och den biten så länger du lite. Förstår du? Och sen ska du få tillbaka hästen till en liksom cavaletti-galopp. Lite samlad barnhoppningsgalopp och gå över studsarna. Och sen så att först blir det alltså den, sen går du ett varv runt, så tar du den blåa, sen tar du ett varv runt och så tar du den igen. Bra, så släpper du på det lite där, ja precis. Det behöver inte vara allt på samma gång, men ändå att du börjar släppa iväg galoppen där. Får prova att känna på lite större galopp. Du kan fortsätta galoppera där. Precis, fortsätt galoppera. Kom lite lätt i sadeln, jättefint där. Bra, så nu börjar du tänka lite tillbaka. Börjar komma ner lite igen. Precis, hitta tillbaka till galoppen. Precis, bra där. Och så släpper du på det igen. Jajamän. Känn på galoppen. Härlig sits.
Det är bra. Fortsätt släpp på det. Ja, fortsätt. Och så nu börjar du ta lite kontakt igen. Börja hitta tillbaka till tempot. Det här är så viktigt för ryttarna att verkligen få jobba med att känna av de olika temporna. Det blir jättebra där. Det räcker så. Så att de får först känna på att hur det är med en stor galopp, lång galopp. Och sen komma tillbaka till den korta igen. Att lära sig de skiftningarna och känna dem. Man kan lätt bli lite fartblind och så tycker man att man hade samlat. Men så det gäller att jobba med det här. Det är bra. Du börjar med den. Och sen så går du samma sak fast tvärtom. Bra, så släpp på det lite där. Bra, ge en lite tygel. Så, ge en lite tygel där. Och så nu börjar vi ta lite kontroll, ja. Precis. Se till så vi kommer ner igen. Börja samla, det gör ingenting, bara fortsätt. Precis, ta lite kontroll. Precis. Jättebra ridet. Så. Så släpper vi på det lite igen. Fin galopp. En riktigt härlig galopp den där hästen. Det är bra. Och så precis. Börja ta lite kontroll. Kom ner i tempot. Ja, jättebra där. Bra där. Så ja. Helt rätt ridet. Nu kan jag få vila. Strålande. Då kan väl ni komma här tjejer så samlas vi lite. Det här tycker jag är en jättebra konditionsträning för hästarna. Framförallt när de ska gå hoppning. Och framförallt att ni får känna lite på de olika galopperna och jobba dem och samtidigt hästarna får upp flåset, va. Jätteviktigt sen när man ska ut och tävla mycket och så, det är långa meetings och sådär, att de har det. Så att jag hoppas att ni har hittat någonting där ni tar med er. Jag tycker ni har varit superduktiga, jag kunde inte önska om mer, så att ett stort tack! Jag glömde solskydd. Men det var inte dumt. Nu tänkte jag visa hur jag brukar göra när jag lär mina hästar hoppa vatten. Jag gör det väldigt så här successivt, steg för steg, för att de verkligen bara ska behålla sin avspändhet och behålla självförtroendet. Och det blir inte så stora steg emellan. Och med vissa hästar är det kanske onödigt många steg, men jag tror ändå att man kan aldrig vara för noga och göra för många steg. Och framförallt hästar som kanske är lite tittiga och försiktiga och spooky på vatten, så är det väldigt bra och bygga upp det så här långsamt. Mm. Så vi kan börja med att bara hoppa över den här lilla vattenmattan en gång för sig. Mm. Vill jag ska komma på volt eller ska jag bara du komma ibland? Du kan komma en gång från vänster varv, hoppa den, och sen en gång från höger varv och hoppa över den. Bara helt normalt, lugnt och avspänt.
Bra. Inga problem. Kan du skritta lite, Anne? Vi lyfter ju in denna framför här. Som du går lite ditåt. Så stopp. Ställer vi den så och så ska jag låna en bom som infångare. Ibland är det ju inte vattnet i sig som hästarna tittar på, utan det kan ju lika gärna vara de här lådorna man ställer framför som kan vara lite läskiga. Så därför tycker jag det är bra att hoppa över dem en gång för sig själva och ändå i anslutning till vattenhindret så att de får slappna av här. Så du kan komma en gång i trav, bara lugnt. Du kan komma en gång i skritt, bara skritta in så han har sett här. Och sen kommer du i trav och bara låt honom suga tag och ta sig över här sen. Bara klappa lite. Okej, kan du komma i trav? Och så precis när han hoppar av där så bara kan du hjälpa till lite med rösten. Bra. Vi kommer en gång till i galopp. Oj. En gång till. Bara ett helt sista galoppsprång. Så ja. Bra. Bra. Pausar du lite igen? Här är han ju väldigt avspänd och fin. Okej, då ställer vi tillbaka den här. Den kan vi sätta som infångare på den sidan där. Så. Ska vi hoppa över första lilla vattnet här då? Och här har jag tagit hjälp mest för oss som ryttar, för ibland blir man ju lite nervös på hur man ska rida på vatten. Det är inte alltid så självklart hur distansen ska vara, så för att ryttaren ska kunna slappna av och veta att distansen är bra så väljer jag att ha ett räcke framför, 18 meter, 4 stadiga galoppsprång. Kan inte bli så mycket fel. Så då kan du bara landa, rida 1, 2, 3, 4 och lita på att distansen är rätt och bara supporta lite lagom. Och så i landningen gärna lite mjukt framåt och sen efter det in på en volt och få kontroll igen. Ja. Mycket bra. Kan du bara vända snett igenom, byta galopp och så tar du en gång till likadant. Det var jättebra. Super. Bra ridit, Anne. Nu pausa lite. Donja, kan vi flytta de här till den större? Vi kan faktiskt göra den lite mindre från början, så om vi bara viker ihop den här lite till. Och så flyttar vi in de här. Och så ska jag bara vinkla om det räcket så det står lite mer i linje till denna. Så. Och så drar vi ut dem lite hit så vi får marklinjen. Så. Ska du bara gå fram, bara skritta på en volt så han har sett att vi har bytt hinder. Och sen kommer du precis likadant. Bara understödjer. Men skänken finns där. Inte titta rakt ner, men bara hellre gå liksom på en volt. Känna att han liksom tar skänken här på en volt framför. Lite undanför innerskänken. Bra. Och klappa. Så han är avspänd men ändå får skänken här. Bra. Nu kommer vi igen. Hoppa räcket in. 4 stadiga språng ner till denna mattan.
Super. Riktigt bra. Nu skrittar lite. Vi kan, om vi drar ut mattan lite här först. Så kan vi flytta detta lite bakåt. Jag väljer att ha ett hjälphinder över här för att hjälpa hästen med språngkurvan. Eftersom det är ett längdhinder så är det lätt att hästen hoppar just lite långt och inte uppåt och tappar då lite fjäder. Och då är det lätt att det kan komma fel på hinderna som kommer efter. Så därför behåller jag denna. Och denna hästen är väldigt avspänd och fin och hoppar inte jättehögt. Så då kunde jag höja något håll till här för att hjälpa honom lite med höjden. Så känslan för ryttaren ska vara att man hoppar en oxer eller trippel bara. Okej? Okay? Jättebra. Hästen gör det perfekt. Anne rider jättefint. Helt avspänt, hoppar noggrant och fint. Och jag tror, lär man hästen så här och också för ryttarens skull, att det är lugnt och tryggt och bekvämt, då blir det inga problem sen. Bra jobbat. Är det något du undrar över? Nej, jag syns det var väldigt bra. Det var kul. Det är bra när man gör så här steg för steg hela tiden. Ja. Det var väldigt bra. Alltså det att man fick hoppa den boxen alltså sån alene också. Och så bra att de står bredvid varandra också så det blir inte så stor skillnad för hästarna. Nej. Väldigt bra. Ja, jättebra jobbat. Tack. Okej, och ni är redo för att ta emot sommaren nu? Ja. Ja. Ska vi prata lite om vad man kan tänka på nu inför sommaren, om det är något särskilt och sådär? Ja. Ja, ni kanske kan filma ponnyn lite grann så jag kan se. Så, nu ser jag ju ponnyn jättebra. Och det här är en ponny som har lite vita tecken. Ja. Har ni haft den förra sommaren? Vet ni hur den brukar reagera? Nej. Är den känslig för sol eller sådär? Nej, det är den inte. Nej, och det är ju bra. Är det något annat som är bra att tänka på så är det ju om den skulle hosta till exempel när man sätter igång och rider. Det ska ju hästen normalt sett inte göra, men den kan göra det ibland om det har varit dammigt eller om det har varit någon transport kanske med mera damm än vanligt eller nytt foder eller sådär. Nu sa ni ju att den gick i en beteshage. Ja. Vet ni om det finns några växter där som inte är bra eller är det bara gräs? Jag tror det finns smörblommor. Ja, och de ser ju fina ut men de är inte så nyttiga för hästen. Framförallt kan de vara lite giftiga om de äter mycket av dem. Om det inte finns så mycket annan mat. Nu är vi ju inne i stallet men om ni ringer till mig vid ett annat tillfälle så hade man kunnat gå ut och titta i hagen också. Om det finns några växter där som inte är bra och som man kanske behöver rensa bort. Det finns många som kan göra hästen sjuk i magen eller som de kan få eksem av. Även om hästen till exempel har legat på smörblommor så kan den få lite hudirritation av det. Mm. Vad bra att ni har flera händer som filmar. Ser jättefint ut. Ser ni att det är ljusrosa? Så ska det se ut. Och det ska kännas lite fuktigt. Ja. Alldeles utmärkt. Man kan också testa om hästen har lagom med vätska i kroppen om det har varit en varm dag på sommaren. Genom att nypa lite grann i huden på halsen, kanske ni vet. Man tar det lite hudväxt så där ja. Och då ska ju huden falla tillbaka direkt på plats igen när du släpper. Och det gör den. Det ser jättebra ut. Så, ni får alltid ringa oss först till att börja med om ni vill det. Tack så mycket. Tack så mycket. Trevlig sommar. Tack själva. Riktigt glad sommar till er också. Lycka till med tävlandet och hästarna. Tack. Tack. Tack, tack. Hej då. Så Pontus, hur gick det med konditionsträningen? Fick du upp något flås idag? Jo, men jag tycker att jag ändå var ganska snäll idag. De fick prova på lite. Vi körde en övning som heter Idioten som jag har döpt själv. Du den man gjorde i skolan. Den man gjorde i skolan, ja men där. Vi är lika gamla. Ja, men du kommer ihåg hur jobbig den var i alla fall. Ja. Ja. Och den är också den här övningen väldigt simpel,
Men det sätter mycket flås i hästarna. Och de får, ja, så de fick jobba lite. Men jag var snäll så de fick bara prova på lite. Och sen så gjorde vi det även med att vi gjorde en annan liten variant fast vi satte in lite studs och så. Så vad fick dina ryttare göra? Jag ville presentera hur jag lär hästarna hoppa vatten för att det inte ska bli problem. Och det blev väldigt bra, för det blev inget problem. Ja, men det är bra. Problemlösning. Nej, men just för att visa hur jag bygger upp det steg för steg. Mm. För det är inte alltid själva vattnet är problemet för hästarna, utan i hoppningen har vi ju mycket olika lådor, eller vad ska jag säga, som står i framkanten. Mm. Och ibland är det ju den som hästarna tittar på. Så lite tips på hur man kan göra för att presentera först den innan man hoppar över själva vattnet och så vidare. Mm. Det här är ju väldigt mycket så i fälttävlan, det här med typhinder och lära dem hur de ska liksom vänja sig vid de olika grejerna, vad man vill att få dem att göra. Mm. Och att de ska känna sig trygga i det och veta vad de ska ta vägen. Mm. Ja, men är du nöjd då? Men det är klart jag är nöjd. De gjorde det de skulle och jag har inget mer att kräva det. Och du känner samma sak? Inget plask i vattnet, då är man nöjd när man har ett annat vatten. Då är man väldigt nöjd. Okej, ja, men då tackar vi för denna gången. Tack så mycket, vi ses nästa vecka igen. Det gör vi. Ja, nej. Nu är det nära till poolen. Ja, den ser svalkande ut.